Ja, vi sitter här hos Asus och kollar på lite nya coola flådiga datorer. Och ett av tillskotten är Zephyrus G14, vilket är den här lilla rackaren. En 14-tums gaming laptop. Riktigt ganska clean design och väldigt lätt bygge. Väger strax över 1 kilo. Och ja, den här går att hitta med AMD Ryzen 4000H-processor och upp till RTX 2060 med 8 GB videoram. Och det gör den ju till en ganska kompetent enhet faktiskt. Och om inte det var nog så har den en ganska flådig baksida där du kan skriva precis vad du vill. Eller lägga till GIFar och liksom göra väldigt coola animationer om du känner för det. Eller ska ni stänga av det helt om du vill. Och det är ganska, och det som ni ser, det här är enda gaming-specifika markeringen på datorn om, utöver den här grejen. Den här enheten kommer kosta mellan 14 och 25 000. Den släpps senare i mars och ja, vi ser fram emot att testa den här mer. Det här är ju väldigt härlig liten laptop egentligen. Det ska bli kul att lira lite mer med den.